Vad tror du om Sveriges chanser i VM? Jag tror det kommer gå bra. Vi har ju ett fantastiskt bra lag. Om man tittar på alla killarna och jättefin uppslutning från NHL. Så att det ser jättebra ut. Samtidigt så tror jag att det blir en fantastiskt bra turnering. För att alla länder, Kanada, Ryssland, Tjeckien, Finland har fått väldigt bra hockeylag. Så att jag säger det till alla som hockeyfans som är där ute. Kom ner och titta på ishockey-VM, för det kommer bli en jättebra turnering. Ja, de ser väl ganska bra ut tycker jag. Vi kommer få ett bra lag och som sagt, det ska bli kul att se när alla kommer hit och vinner träna lite grann och ladda upp inför fredag. Självklart, i och med att det är halvt om halvt på hemmaplan så har jag stora förhoppningar på Sverige. Kommer du se några matcher på plats? Absolut, det kommer jag göra. Jag kommer att vara där på fredag först och främst nu mot Norge, så som vi ser troligtvis också mot Tjeckien på lördag. Och hur sugen är du själv på att snöra på dig i skridskorna? Ingenting alls faktiskt. Vi lämnar det till killarna som är aktiva. Väldigt, väldigt sugen. Ända som vi åkte ut där bort i Detroit så har man sett fram emot att komma hem och få spela VM, så att det börjar närma sig nu. Självklart vore det ju så i och med att man har spelat hockey hela sitt liv och sådär, så vore det kul att få vara med på ett hemma-VM, men det är ju sånt som händer nu. Jag har kommit över det här med att spela hockey nu i alla fall och önskar grabbarna som är där och lycka till. Och grattis ska vi säga, du ska bli pappa. Hur står det sig med alla guld? Nej, men det är väl det största som kan hända, tror jag. Allt det här med en sportsliga är en helt annan sak och ska väl inte direkt jämföra dem sådär. Men det kommer bli jättekul och hoppas allt går bra här på slutet och att han kommer ut och fiskar och kryr då. Finns det någon namn? Nej, vi har inte 100% bestämt namn, utan vi får se det här lite framöver.